Tjena YouTube, välkomna till en helt ny video här på min kanal. I dagens video ska vi göra något riktigt roligt som vanligt. Det är så här att vi ska köra Sniper vs Runners. Och detta har jag gjort för typ 3 år sedan på kanalen. Det är nog ingen som har sett den videon och vi som kollar idag. Men det går ut på att det är snipers som ska skjuta folk som springer. Och så ska de klara igenom en bana och gå i mål. Det är fett roligt. Men om ni har mer sådana här typer av videos så droppa gärna en tumme upp. Subscribe också på kanalen och använd gärna CrateCode Kebab Bajtkoppen. Så hoppar vi in i videon. Ha det fett. Hej. Sniper vs Runners, det är skitkul. Det har jag kört sedan 2017 och det är asroligt. Är det många snipers eller? Nej, det är delat. Det är lika många i varje lag. Jaha, okej. Okay. Oj, nu kör vi. Jag fick ingen i. Denna mappen är 100 år gammal. Jag måste byta vapen. Jag dog. Vad händer om man dör? Spanar man om då? Nej, du dör helt. Det hålet ska man nog inte in i. Bra, hoppa någon in i hålet. Jag hoppar tillbaks. Chilla nu tills isen är slut, Uda. Det är bara vi två kvar. Ja, är du med Ninni? Jag springer först. Man kan ju inte ens sprinta. Nej, det är det jag sa. Ja, men alltså man kommer ju aldrig klara detta. Ja, det var lite överdrivet. Många som snipers. Erik, jag trodde du hade fixat en bra map. Du sa ingenting. Du sa fixa en map. Så du sa ingenting annat. Ja, men kanske någon bra map. Åh, hunting rifle. Alltså mitt lag måste ju vara hunting rifle killar. Det borde nästan vara regel att bara köra med hunting rifle. Annars är det ju omöjligt. Nej, mitt lag suger ju. Jag tycker inte din simlar bra heller. Nej! Jag har inte träffat ett enda skott om jag ska vara ärlig. Han har rekord, vem är det som är kvar där? Han får jag. Erik, du är ju mest. Kebbe fick 0. Alltså jag träffade inte ens en enda. Just det, du får ta en annan boll. Alltså dör man nu så är det ju rip. Nej! Nej men säg det, så fort alla tar hunting rifle så blir det lite matt. Så nu ska jag ta riktigt vapen då. Så ja. Nej, alltså det sitter den busken. Ja då. Ebbe, har du kämpat med någonting? Ja, där Erik, äntligen gör du något bra den här mappen. Jag har fått 7 kills. Många har jag fått då? Du har 3 bara, Ebbe. Har jag bara 3? Nej, alltså har någon kommit upp till lavan? Jag tycker alla har ramlat ner nu. Va? Han dog. Alltså jag är kvar här. Jag trillar ner. Du började om från början. Du trillade in ner. Skojar. Nej, vad fan. Men han måste ju ha något skuld. Bra Erik. Nu kör vi här. Dagen. Oh my god. Det är jag. Oh my god. Alltså man spänner hela jäkla kroppen. Ja då. Ja, det är någon där nere med. Ni missar han som är längst ner. Kolla längst ner allihopa, där är en. Kolla längst ner. Fan, det är så. Skjut på björnen. Skjut på björnen. Björn, du får inte vinna. Ja då. Nu kommer han upp där då. Det går inte att komma upp där. Ja då. Nice, ta han nu där sista vid trädet. Nej. Achilles häl! Alltså snälla, de måste inte... Ah, kan man gå upp en våning här eller? Ja. Man kommer inte. Jag sitter ju fast. Åh! Har vi kamelen? Woo! Alltså jag måste ju leda nu. Okej, hunting får man inte leda. Bara hunting. Ja, bara hunting rifle allihopa. Det är skitlighet. Alltså jag trillar ner som en liten pleb. Skjut dem längst fram nu. Skjuta alla på mig när det är 100 pers framför mig. Åh, Nate, för fan. Kolla på dem som är framför mig. Ja, hunting rifle nu allihopa. Yes! 90. Nu 90. 2 stycken är taggade. 90. Nej, nu får ni börja aima laget. Ja, redan död. Åh! Rakt i facet. Oj, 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 oj. Där ja. Vem leder nu då? 10 kills. Jag leder! Vad är Erik? Är du fortfarande på 9? Det är fortfarande bara hunting. Alltså det hoppet är ju scary. Alltså nu är det bra om alla samlar upp sig här. Ja, nu kör vi. Med laget. Ja, jag är död. Varför dör alla?
Nej! Jag är träffad! Jag sitter fast! Åh nej! Men hur ska man komma in? Ja då! Jag har rekord! Alltså ni har ju en mer än oss i ert lag. En av er andra för liv, va? Nej. Wow! Så ja, bra Elis. Elis, så det ska låta. Vad tappar vi alltid för att åka? Det får man stå i span. Spänner inte ni andra i kroppen när ni kör detta? Åh, oh, det är så nära. Alltså när man är själv kvar så skakar det extra mycket. Var är alla i laget? Nej. Alltså hur ska man komma upp där på den stenen? Vad tänkte de med? Nej, kolla nu Pommes mannen. Kom igen nu. Kom igen Pommes. Vi tror på dig. Slå nytt rekord nu då. Ja då. Nice. 91 poäng. Men alltså shit, vad dålig. Hur lever bananen? Måste han tagga 91? Det borde nästan vara förbjudet att skjuta där vid de stenarna. Alltså man kan ju bara sitta och hålla stenen där så får man en kill. Kolla nu här. Men han klar är det. Nice, jag träffade inte en enda person. Ingen tagg. Nu, kör! De har skjutit alla sina skott. Åh, jag spänner hela jäkla kroppen. Nej, vänta. Ja! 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 Hej, bara noscope. Åh, era noobs. Oh my god. Nej, jag vände till och med mig om. Vem dödar mig bakom? Nej. Alltså problemet är ju där vid de här jäkla stenen och träden. Det är där alla dör. Kör att man inte får skjuta där. Ja, det kör vi från och med nu. Man får inte skjuta vid stenet och träden längst bak. Då man permaban i 2 månader istället. Ja. Så efter den kaktusen där uppe så får man inte skjuta. Jag har inte fått någon kill. Ja, 91 poäng till. Ja, jag vet. Ja då! Men alltså hur missar jag? Bra jobbat! Bra jobbat! Höll alla reglerna att vi inte får skjuta vid stenen. Det var ingen som tog sig dit. Jäklar, vi är redan låga nu. Har de blivit hunting rifle props eller? Nej! Offa dig Pommes, du är 2p. Fy fan vad kul. Är det bara 2 kvar? Erik, kom igen nu. Nej, Erik fastnar ju i sanden. Det är någon start vid stenen. Ni får inte skjuta efter kaktusen som ni vet. Nu får ni inte skjuta han längst fram. Vad fan är jag fast? Nu så. Kom igen nu Lukas, du har 1 HP. Erik, det här är ingen skin contest. Nej, fan. Alltså det går ju inte att komma upp till de kuberna. För vi inför att vi bara får noscope alltså. My god, man vill ju klara rundan. Ska du inte komma här i kruppen? Nu står jag här uppe med. Oh, 91. Alla snor ju alltid mina kills. Kan vi bara köra bara kör noscope fram till lava? Mm. Ja. Så alltså fattar alla nu, noscope fram till lavan. För annars kommer vi aldrig någon vinna denna. Nej. En är 90. Hey, noscope. Det är ingen noscope. Då kan folk träffa med noscope. Ja, jag är förbi kanske. Vi får skjuta här vid denna stenen. Åh, herregud. Oh my god. Oh my god. Jag föll. Ah, min... Ja! Det blir en halvvägs för att slå rekordet. Vi får rekord. Oj, där är någon jäkla grej. Nej! Nej! Åh, herregud. Oh my god! Ah, nej! Nej! Jag blev förbannad! Pommesmannen! Det är sista levelen! Kom igen nu, Pommes!
Ta detta nu. Sista leveln. Bli inte rakt i fej. Ja, vad det. No scope nu. Just det. Just det, jag glömde. Ja, jag träffade en. Elis, fuskar du? Nej, jag råkade typ in siktet lite snabbt och sen sitter... Sen när jag skojar. Ah, det är ban i 2 månader var det va? Så jag får fortfarande 12 kills. Det är helt sjukt. Ja då. Hej, Elliot. No scope. No scope. Alltså, 2 i mitt lag har fuskat. Ja då. Men sluta fuska då allihopa. Elis, Ninja Elliot, ni fuskar ju. Ah, jag är träffad, det är inte en chans. Nej, jag fuskar ju. Nej, Twebs. Man får inte döda här vid stenen. Man får inte skjuta vid stenen. Ja, nu får ni börja sikta. Ja, men alltså, för fan! Wow. Alltså, vi kommer ju aldrig vinna detta. Alltså, vi har ju fuskat i vårt lag och ni har ju ert lag. Ni har ju Nate Webs. Och ni fuskar ju. Jag fuskar! Ja, du fuskar också. Oj. No scope, allihopa. Alltså, någon trillar ner i vårt lag och dör. Vem är det? Det är Elis. Alltså, herregud, vi har sniper som dör. Åh, oh, rakt i facet! No scope! Elliot, du no scope är på 3D, därför du siktar. Bra, Elliot drar no scope på siktbanan. Där ja! En timme har vi kört denna nu. Kom igen nu då. Jag vill ju bara se vad som händer när man vinner. Ja, kom igen nu. Nu är det no scope på ner i ett lag. Bara no scope. Alltså lever allihopa nu eller? Vi får inte skjuta dem vid träd och stenen. Eller palmen eller vad fan det är. Alla lever. Kom igen nu. Samling här uppe. Så kör vi alla samtidigt och vinner denna mappen. Vi kan vinna nu. Vi har aldrig kommit så långt. Ja, då kör vi då. 2 maps kvar, sen har vi vunnit. Eller 3. Kör, kom igen. Team Kebbe! De har träffat ingen, de har inte träffat någon än. Rakt i face på pommesmannen. Åh, oh, jag är inte träffad. 4, kom igen nu då laget. Ja, är ni med då? Kom igen nu då. Tagga till nu! Oh! Shit! Ah! Yes! Bra, Kebbe. Är det Twitch Erik eller? Ta nu han längst ner. Är det bara jag kvar? Han längst ner nu. Ah, nej! Vad är Elliot? Ah, nej, men Elliot, du är ute snart. Ta han nu längst ner innan han kommer upp. Ta längst ner, Elliot! Skjut! Skjut han längst ner! Elliot är död. Nej! Nej. Alltså, vi kan inte köra detta längre nu. Du har fan kört i 45 in. Skittråkigt. Jag ska alltid välja creative. Alltså, jag är fett hungrig nu. Det har tagit för lång tid. Klickar man nu så fuskar man. Alltså. Ja! Jag träffar en. Alltså Kebbe, var du... Det var no scope. Ja, men vi ska lära oss. Ingen skjuter på kastet. En till. Men han kan... Kör. Åh! Alltså Kebbe, du tar mig igen. Åh, träffar en. Ah, ha, ha. Ha? Shit, vilket noob-lag. Nej, det var inte no scope. Det är inte no scope. Man kan inte träffa 2 no scope. Jo, jag lovar. Get, kom igen nu då. Det var inte no scope. Jo, det var det. Jag träffade någon.
Nej, du får inte skjuta. App, app, app. Ja, jag tar täten. Häng med nu då. Shit, vad de skjuter. Har någon fullt upp i mig? Ja. Nej, jag kör igen då. Oh my god. Ni måste ha movement för att träffa dem inte. Ja, kör nu då. Ja. Ja. Kom över dig. Ja, någon träffar mig. Så snälla! Snälla! Ja, och så kör vi. Nej, inte halva, hela magman. Okej, ni får inte snipa förrän vi har kommit förbi magman. Jo, vi får snipa. Ja, jo, men ni får inte sikta. Ja. Men alla i mitt lag fuskar ju ändå. Alltså, vem är det som har lagt en mark där mitt i allt? Ta väck den där mark. Ni får inte sikta på magman här. Det är Elis. Ni får inte sikta på magman, det är noscope. Okej. Nej, inte hela magman. Jo, hela. Alltså, man ser ju inte vissa objekt innan man scopar in. Woo! Trillar man ner hela får man skylla sig själv. Vi får scopa på annat. Och så du tar mig igen. Alltså, ni borde hellre få skjuta på hela 3D. Jo, nej, det får ni inte. Okej, två och en halv. Halva. Ja, två och en halv. Vi blir aldrig klara med detta annars. Ja, no scope. Alla ni i fusklaget. Det är någon där. Det är fortfarande no scope. Skjuta. Inte skjuta. Den här jäkla stenen! Vänta, fan, jag... Jag får ju spektitare. Ja, men vad fan vill du skjuta? Yes! Vänta, ni får inte sikta från halva magma heller. Vi lever. Ah! Så många har vi nu vid liv? En liten. Chilla nu här tills vi är allihopa. Han springer på elden nu. Eld? Ja, men pommes! Var det nödvändigt att säga det? Nej, inte så redan. Nej, det gjorde han inte. Den kom på kuberna. Ja, han kom där uppe. Vad fan? Vad fan? Nej, jag skjuter. Bra han. Ja då! Sista levelen nu. Skjut på han längst ner. Nej, skjut! Ja, de var ner på gången. Fan! Skjut fötterna! Jag har fyra. Fötterna, kan vi göra det med? Nej. Oh my god! Snyggt! Oh, Lukas! Lukas, spring! Lukas! Nej! Kom inte med! Nej! Nej! Ja! Fan, ja! Kebbe! Oh my god! Vinner jag nu? Du har det här! Kan man trycka där eller? Fan också, jag var så nära. Vad händer nu? Ja, du var nära Lukas. Kolla på din stream. Vad händer nu? Oj Kebbe, oj. Ska man trycka på den knappen? Ja. Jaha, vad händer då? Det får du väl se. Nej, nej, jag tror jag. Ramla inte ner. Hoppa ner på trapsen. Ja, du kan inte gå upp nu. Ställ dig på trappen. Ja, men, vad är ni då? Nej, Kebbe har vunnit. Ni får på ner och dö. Ja, ni får på ner och dö. Annars är permaban. Permaban annars. Hoppa ner och dö. Det var hoppa dö. Om de inte manskåkar skulle du permaban. Team Kebbe vinner efter 1 timme och 20 minuter typ. Alltså jag var liv i 1 timme. Men fick mest kills då? Kebab, Nate Webbs, VDP, det kom lika. Nej, det var fett kul. Nu har vi gjort detta för länge. Men ja, hej då laget. Hej då. All right. Ja, ser ni detta på YouTube. Dra en fet tumme upp om ni vill ha mer såna här creative games. Sniper versus Runners. Tyckte det var fett kul. Finns säkert hundratals såna här mappar. Subscriba och använd Create Code Kebab så ses vi. Ha det fett. Hej!